Jag vill visa hur man renser avlopp i badrummet. Vi måste förbereda så här påse. Vi måste förbereda en borste. Helt klart handskar. För att inte smutsa ner händerna. Först, vi måste öppna här. Med något vass. Sådär. Här är mycket smutsigt. Jag kände lukt från avloppet. Därför började jag rensa själva avloppet. Här finns en så här grej som vi kan dra upp den. Så. Det är full med vatten. Jag måste hälla bort den. Den som luktar här inne finns mycket, mycket skit. Puff. Härifrån drar luft. Jag känner luft som drar liksom. Därför det luktar. Det kommer luft från avloppet. Därför måste vara den här måste vara fullt stängt sen. Men nu vi öppnar den här grejen. Vi måste försöka titta vad smutsigt det är. Vi måste försöka öppna. Här är allt smuts. Och här. Jag måste rensa. Jag putsar med en klorin. Det är det lättaste som jag kan göra. Här inne avloppet. Också med klorin. Här också överallt. Nu kan vi börja rengöra med en borste. Det är lite äckligt, men vi måste göra detta. Ja, jag låter stå den några minuter kanske. Det blir bättre så. Nu har gått några minuter och jag börjar rensa inne här. Jag har inte så mycket hår här. Om det finns mycket hår och mycket skit här inne, vi måste ta upp den och lägga in i en plastpåse. Inte spola här i avloppet, utan samla alla hår, om det finns hår här och andra smuts. Vi måste lägga in plastpåse och kasta sen i soporna.
ser ni den här håret som finns hår här. Lägga i soporna i plastpåse. Nu kan jag spola med vatten. Så här rent blev den. Nu vi måste plocka ihop igen. Här finns såna grejer som vi måste sätta in fast. Fast. Ser ni? Nu. Här också vi måste hitta en så här position. Här. Här finns en grej. Som vi måste sätta in den. Så här. Men det fortfarande drar. Luft drar. Vad är det för luft som kommer härifrån? Vet inte. Kanske fel sida. Jag tror det. Man ska in, det ska inte komma luft härifrån. Det kommer luft ändå. Vi stänger och häller lite vatten. Nu finns inte luft. Eftersom det är vatten där. Och det sitter allt fast här. Nu är rent och fint. Så här lätt man kan rensa avloppet.